Charlotte. Hej. Hej. Ja, det här priset är inte för vem som helst. Jaha, tack. Varsågod. Nej, men hej. Väldigt bra pris. För dig såklart. Men, tack. Ja, men hej. Hej. Ett riktigt bra pris det här som gäller för dig. Hej. Hej. Extra bra priset till dig, Charlotte. Tack så mycket. Extra bra priset till dig, Åke. Tack så mycket. Hur är det annars? Väldigt bra pris för dig såklart. Ja, det här priset är inte för vem som helst. Riktigt bra pris.